Jag känner min lärare. Hon är på mig nu. Hon stod precis så här bakom mig och stod och tryckte sig mot. Jag kände hennes kropp och hon sa till mig att jag var dålig. Hon sa, Dan! Du är som en fisk vid garnet! Du måste få in känsla. Ja, men jag har ju fel! Det känns ju som hot. Lägg mig ner det här. Dan. Skulle jag ha hand om pusselhörnan, då skulle vi dansa här istället. Så skulle vi bjuda upp till dans. Nu kommer inte jag ur den här, men om du tänker en piruett här eller någonting att man... Ah! Oh! Oj, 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 satan! Men jag kan gå på din rygg, det är ganska bra. Du ska inte gå någonstans! Hämta Mattias för fan under bandsågen eller någonting, för nu har det gått av något här bak i bakstycket. Jävla Strömsö! Fan vad ont det gör! Aj! Ah!